Jag var ute igår med polarna här i Storgöteborg. Slutade med jättefylla, jättetråkig kväll. Vi kom hem till mig, jag däckar. Kompisen somnar naken i min förtölj. Vaknar utav att han och min syster väcker mig. Då har han spytt ner hela mitt vardagsrum när han sover. Han vaknar, slår på den spyan för att han undrar vad det är för något. Och sen går han in på toaletten och då är det stopp i toaletten. Och då väcker han mig så här: Adde, min telefon är i toaletten. Jag har proppat toaletten med min telefon. Jag bara, är du dum eller? Den ligger under min säng. Och då ställer han sig i alla fall med handen i toaletten och gräver upp bajset och allting för att han tror att sin telefon är där. Och sen så hittar jag en sån sugpropp. Och då står han där och suger den. Så blir det baksug, så den flyger upp, så det blir bajs och skit över hela min toalett. Och så slutar den kvällen. Det var en lite rolig historia.